Du är far min. Nej, för helvete. Det är du som är min far. Vad lär jag mig för oss här? Vad är det? Ska du hela då? Nej, det är lugnt. Jag saknar bara min tjej Rosalita. Nej, kan hon säga. Av hela. Alla är bara rum. Radio. Men först ska vi lyssna till Basse Tinnerbergs nya hit Klöver Dam. Jag träffade en kossa mu. Hon hette Rosalita. Nu känner jag mig som en tjur när jag pluggar hennes skita. En, två, tre, fyr. Man tror att det är lycka, men han har fel. Hans namn är Fugelsang och han är nu inte mer. Fugelsang är nolla, jag har tagit en tjej. Hon har mig i sig och vill inte vara med dig. Du kan inget göra, du är fast i det blå. Men är man dum i huvudet så går det så. Åh nej, inte gayrock. Är Linkan vaken? Jo då, han gör sin morgonritual som vanligt. Och sånt är sala skorsbanana. We do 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 we banana. Gayrock, det är sånt som du lyssnar på, Nevin. Din morsa lyssnar på gayrock. Nej, inga bortförklaringar nu. Jag lyssnar bara på Black Sabbath och Metallica. Nej, det gör du inte. Vad fan? Man dödar tvn! Era jävlar! Det enda vår försäkring täckte. Vet ni vad det betyder? Ny tv! Era jävlar! Hej! Hej! Vill du ha glass? Nej, tack. Jag måste bara gå och göra en dubbelspolning. Ja, skit ner du så kollar vi på volleybolltjejen och så länge då. Där har du ett bra grepp om bollen, flicka lilla. Ja. Passa bollen, ja, passa bollen, passa bollen, ja. Sådär får du göra med mina bollar också, ja. Mjölka färdigt på min flickvän, din jävel. Come on! Finish him! Hell of a way to end a partnership. Hell of a way to start my retirement. Ha! Och Fugelsang!